Star. Vi åker på skämt på Vitalen, som heter En man som han och efter en Marie. Vi är så svårt att få henne att förstå att han är en sån där som bara ser när hon går och går. Han vill bara ha någon som är så rädd och smart.